I Alaska bor cirka 640 000 invånare på en yta som är nästan 4 gånger större än Sverige. Eller nästan 2,5 gånger så stor som Texas, den näst största delstaten. Alaska har bara 0,44 invånare per kvadratkilometer. Nu är vi hungriga och passar på att inta lunchen, för man vet inte hur långt borta nästa restaurang ligger. Nu är vi på en raksträcka som vi redan kört cirka 20 km och den bara fortsätter. Rakt fram syns ett berg och där måste det i alla fall göra en kurva på vägen. In till vägen går den cykelväg eller gångväg trots att det är enormt glest mellan boende. Det står väldigt mycket skrot runt husen med gamla bilar och traktorer. Det är ännu också samma raksträcka och nu börjar vi bli oroliga att styrsnäckan i bilen hinner rosta igen. För här behöver man inte använda ratten. Fler torra älvar och då får vi i alla fall se älgen. Det står två älgar nere i sjön men det är skygga, det far nästan direkt vi stannar trots att vi har motorn igång. Grizzlias indianvaimo nyt jäljellä. Ja, vi betar av en efter en. Nu har vi bara grizzlybjörnen och indiankvinnan kvar. Här ser vi den vithövdade havsörnen som är Amerikas nationalfågel och som finns även på deras flagga och valuta. Den är den enda ön som endast finns i Nordamerika och förekommer inte bara vid havet utan även i inlandet. Den bygger sina bon i stora gamla ensamma träd som ger möjlighet till en bra överblick över omgivningen under häckningen. Alaska blev först befolkad av människor som kom över landbron över Bärings sund och befolkades av en mängd olika grupper som inuiter, eskimoer och stora grupper olika indianer. Dessa lustigheter har vi nu sett på flera ställen så vi gör ett stopp för att kolla vad det är för något. Nog ser det ut som det är gjorda för att något djur ska kunna passera vägen utan att bli ihjälkörda. Vi frågade på några ställen vad det var för något men ingen kunde ge direkta svar. Men de trodde också att det var djurpassagen. Folktillströmningen till Alaska tog fart under guldrussen 1898. Som på kort tid medförde en tillströmning av cirka 30 000 nya invånare. Sedan dess har Alaska bidragit till den amerikanska ekonomin med produkter för åtskilliga miljarder dollar. Och då anlände vi Fairbanks och dagens etappmål. Vi har kört totalt nu 443 mil och Alaska Highway är 239 mil från Dawson Creek och hit. Och det är här Alaska Highway tar slut och det här är sista polen eller första polen om man kör andra hållet söderut istället. Fairbanks ligger 312 km söder om polcykeln och det är här det nordligaste vi kör på denna resa. För imorgon kör vi söderut när vi fortsätter till Anchorage. Fairbanks grundades 1901 och har 31 000 invånare. Och det första som kom hit var guldgrävarna. Och klockan är 10 minuter i 8 på kvällen. Och dagens färd har gått norrut genom Yukon till Alaskas gräns och vidare genom delvis flackmarker upp till Fairbanks som blir den nordligaste punkten på vår resa. Morgon igen och nu kör vi söderut för första gången. 357 mil. Det är så mil. Mil, ja. Så 52-53 mil, tack. Vägen söderut går på en höjd och det är enorma vidder. 1968 upptäcktes en enorm fyndighet av petroleum och naturgas vid den arktiska kusten. För att på ett effektivt sätt kunna tillvarata fyndigheten byggdes oljeledningen som kallas för Trans-Alaska Pipeline. Pipelinen kostade 8 miljarder US-dollar och är 1300 km lång.
och gå tvärs över Alaska till hamnstaden Valdez. Alaska har också sedan 1970-talet en form av basinkomst. Alla medborgare får med andra ord en summa pengar varje år. Och utbetalningen sker enligt principen lika till alla. Pengarna kommer från delstatens utvinning av olja och gas. Det står några mycket ödsliga gårdar här och där mitt i ingenstans. Och runt gårdarna står det en massa skrot. Dessa långtradare kör fort. Den här blåser förbi oss trots att vi kör över 100 kilometer. Ja, Roland, det är dag 8 och andra dagen i Alaska. Och ingen grizzly ännu. Nej, men en liten älg har vi sett. Grizzlyn och indiankvinnan är ogjort än. Du har blivit så gräsen. Jo, precis. Jo, man måste vara gräsen, man ska ju välja en stor grizzly. Då närmar vi oss Mount McKinley, som är Alaskas och Nordamerikas högsta berg. Mount McKinleys högsta topp når 6194 meter över havet och ligger i Denali nationalpark. Andra viktiga industrier i staten är fiskhantering, skog och skogsprodukter, samt skinn och turism. Förutom olja har Alaska flera stora naturtillgångar, bland annat guld och koppar. Vi korsar Susitna River och Mount McKinleys högsta topp ligger bak i dessa berg. Det går några vägar in i dalen och in i Mount McKinleys park. USA köpte Alaska av Ryssland den 9 april år 1867 för 7 miljoner dollar. Och USA tog kontrollen den 18 oktober samma år. Detta datum firas numera i Alaska som allmän helgdag. Dock bör betraktas att 1867 var året som Ryssland gick med på en överlåtelse av Alaska som först skulle gälla i 99,9 år. Med förlängning på 29,9 år om inget gjordes därefter. Och om inget gjordes därefter skulle äganderätten gå över permanent till USAs ägo. I Mount McKinley-området finns denna skid- och slalomanläggning. Just nu i slutet av september är det en död period då varken sommarturisterna eller skidåkarna är här. Då drar vi vidare igen och nu har vi lätt snöväder. Samtidigt som vi möter en av dessa långa långtradare igen. Inköpet av det nya området var inte populärt i resten av USA. Där Alaska blev känt som Sovers galenskap eller Sovers icebooks. Efter mannen som organiserade affären. Efter inköpet och fram till 1867 var området känt som Alaska-departementet. Och mellan 1884 och 1912 som Alaska-distriktet. 1958 undertecknade president Eisenhower akten som ledde till att Alaska blev den 49:e delstaten i USA. I'm a fisherman, that's all I am. Born on the blue and the deep. My father's pride, rocked by the tide where the seagulls sang me to sleep. Far back as I can remember. Skogen innehåller enormt mycket skägglav. Det var otroligt så mycket lav det hänger i träden. Det här borde vara mumma för renen. With no time to play, working hard every day, and by God, that's a fisherman's life. Here in the roar of the engine, far away from the harbor lights. Då kör vi vidare och tung rök fångar vår uppmärksamhet. Varför vi ger stopp igen? Det verkar vara en riktig skrothandlare. Ja, det är karibuhorn bland alla möjliga varor. Här var det verkligen skrothandlare, från bensinpumpar till mössor. Mm-hmm.
You are lucky. Ja, ne on myynnillä. Björkarna illustrerar Viagrans effekt. Går man in i butiken är det lika fullpackat. Varenda hylla och det hänger varor på väggens varenda kvadratcentimeter. A lot of stuff here. Yeah. That's a very interesting place. Hon berättar att folk kommer med varorna hit som de vill sälja. Och när hon sålt varan betalar hon till den som äger varan. Den pratglade kvinnan berättar att hon kommer ursprungligen från New York men att hon trivs bättre här i bussen. En gammal lastbil med trä hit och rattlås för säkerhets skull. Registreringsplåtarna i USA är vackra med namnet på den stat där bilen är registrerad i. Då det är glest mellan serviceställena blir man tvungen ibland att äta på stället med högst ett par olika rätt. För allätaren till resekompis är det inte stort problem det heller. Då använder vi slutmålet på vår bilresa, vilket är Anchorage. Och vi har nu kört 5023 km från starten i Edmonton. Dagens etapp har gått rakt söderut från Fairbanks och längs med Mount McKinley och ner till Anchorage. Vi tar in på ett billigt motell nästan mitt i centrum. Till middag blir det en rejäl köttbit för man har nästan sett hunger idag. Idag låter vi bilen stå för vi utforskar stan till fot, för centrum är inte många kvarter stort. Anchorage är den överlägset största staden i Alaska med sina 270 000 invånare. Huvudstaden Juneau och Fairbanks har 31 000 invånare. Och Roland är nog den enda tornedalen som blivit kliad av en björn på huvudet. Här på fjärde avenyn är det en gata som mest påminner om gamla tider. Och det är här souvenir- och turistrelaterade butiker finns. Anchorage är en modern stad idag och inte allt som man förväntat sig. Jag hade nog väntat mig mer en vilda västern liknande stad. Men i det hänseendet är vi nog för sent ute. Efter vi dansat runt Totempolen hoppar vi på stadsrundturbussen för att orientera oss. Då turistsäsongen är över är det inga kö, det är bara att hoppa på. Så kör bussen direkt för att visa stan. Det är bara vi två och en indian som satt i bussen och pratade med chauffören. Dagens Anchorage är tyvärr bebyggd med höghus, shoppingcenter och flervåningsparkeringshus. Anchorage drabbades av en kraftig jordskall 1964 med flera dödsfall och stora skador vid stadens byggnader. Skalvet var USA:s kraftigaste jordbävning med ett värde av 9,2 på Richterskalan. I Anchorage finns två universitet och Alaskas enda operahus, New Alaska Opera House, är sedan 1976 nedlagd. Hallå! Hi, you are on TV now. Ja, han kliar sig åt huvudet, för nu ska vi äta kungskrabba. Jos se kaulasta nipistää, niin se kuolee kuitenkin. Ei helvetti. Milloin se on tahtella? Älä kysy multa. Vi delar på en för kungskrabban är stor och man äter bara innehållet i vena. No se poka nyt kuoli. Niin yhden käpäällä, mä olen syön. 10 senttiä vielä jäljellä, niin kun se käpäällä. Ny dag igen och nu bär det söderut. Utanför stan finns det bostadsområden högt uppe på bergssluttningen med utsikt över kockinloppet.
Nordamerikas största tidvattensynnad uppnås precis söder om Anchorage och ofta är skillnaden mellan ebb och flod nästan 11 meter. Anchorage ligger på 61,2 grader nordlig breddgrad, vilket motsvarar Söderhamn i Sverige. Och klimatet är likt den vi har i Norrbotten. Anchorage betyder ankarplats. Under senaste istiden för cirka 10 000 år sedan fanns vid norra delen av Beringshav en genomgående landbro mellan Asien och Amerika med namnet Beringia. Efter drygt en timmes körning tar vi av in i dalen till Portage Valley, vägen som går till Whitter. I dalen finns flertalet glaciärer. Dessutom fanns i södra delen en landbro från Kamchatka till Alaska längs dagens kedja av öar. Den senare var däremot inte helt genomgående utan delad i två delar genom en gravsänka. Vid istidens slut sjönk havsbotten cirka 125 meter ner. Man tror att det är via dessa landbroar som ursprungsbefolkningen kom till Alaska och vidare till Kanada och Amerika. För att komma till Whittier måste man köra genom berget i en tunnel som är 4 kilometer lång. Tunneln är enkelriktad och delas även med tågen. Man kör i vardera riktningar var 30 minut. Det kostar $12 för personbilen. Tunneln har varit stängd i april då en stor sten rasat i tunneln. När man kommer ut ur tunneln kommer man till Whittier som har 300 invånare. Samhället ligger i närheten av fjorden Prince William Sound. De första nedskrivna berättelserna tyder på att de första europeer som nådde Alaska kom från Ryssland. Vi hade planerat att ta en val- och glaciärkryssning i fjordarna, men det hade upphört förra veckan för säsongen. I'm a fisherman, that's all I am. Born on the blue and the deep. My father's pride. Medan vi fikar så ringer damen i reception och kollar båtturerna i Sovard. Och där kör de ännu denna vecka. Efter kaffet och lite fotograferande kör vi tillbaka till tunneln och vidare söderut. Sang me to sleep. Far back as I can remember. I was holding a net or knife. Då är vi på Sterling Highway som går till Homer. Och det är mycket vackra vyer efter vägen med havsinloppet på ena sidan och bergen på andra. Alaska är den rikaste delstaten utav alla stater i Amerika och den delstaten med högsta lönerna. Men det är också dyrare att bo här på grund av klimatet. Vi har nu tagit av på vägen som går sydösterut till Sovard. Det är söndag eftermiddag och helgfirande Anchorage-bor är på väg hem igen. De vackraste vyerna i hela Alaska upplever vi här söder om Anchorage, nära fjordlandskapen. Det blir många fotostopp efter vägen med de vackra scenerierna.
kruusa jostain, ne maksaa muuta 100 kruusaa. Suvad ligger i Kenai-halvön och har 2700 invånare. Suvad ligger 176 km söder om Anchorage. Efter oljefyndigheter har man flyttat eskimoerna från polarområdet ner till andra orter och framförallt till Anchorage. Idag har dessa folkgrupper problem med alkoholen. För staten ger dem en bra summa pengar varje månad som kompensation för förlorad mark. Och idag har vi kört söderut först till Whittier och sedan vidare genom vackra landskap hit till Suvar. Vi tar in på ett motell igen och det finns gott om boende så här sent på säsongen. På förmiddagen går vi ner till hamnen för att gå ombord på fjordturen som tar 6 timmar. Strax utanför hamnen får vi se havsutten som alltid visar sig här. Havsutten är ett mårddjur som lever i norra delar av Stilla havet. Den är med svansen cirka 150 cm lång och kan väga upp till 45 kilo. Den är den enda havsdäggdjur som inte har något skyddande fettskikt mot kylan. Därför har den 100 000 hår på en kvadratcentimeter, lika mycket som en genomsnittlig människa har på huvudet. Mellan håren finns små lystbubblor som isolerar. Och nu är det dags för lunch som ingår i biljettpriset. Ja, tässä pitää alkaa syömään taas. Niin, katsotaan. Mitä juoksinkin IFR-renninkin sai. På TV-skärmen ser man bilden från ekolodet och även GPS-navigeringskartan. I naturen är spägghuggaren havsuttens största fiende. Och efter skeppet Exxons stora oljeläcka utanför Alaskas kust tog ungefär 5000 havsuttrar. Eftersom det finns en massa fåglar här så brukar det finnas val i området. För det mesta ser man val här, men det kan även vara nere på djupet där det kan stanna 45 minuter. Och här ser man gränsen mellan havsvattnet och glaciärvattnet. Och i bakgrunden ser vi Eyjalik-glaciären. Vi kör runt några varv för att se om valen dyker upp. Men det kan lika väl vara längre ute till havs. Alaska har många öar. Ökedjan som leder västerut från Alaskahalvöns södra udde heter Aleuterna. Detta område hyser många aktiva vulkaner. Exempelvis Mount Siskaldin som stiger 3042 meter över havet. Vulkankedjan sträcker sig till Mount Spur som ligger väster om Anchorage på fastlandet. Ingen val och det man ser här är knölvalen. Och då drar vi vidare till nästa fjord. Då kommer vi fram till Holgate-glaciären. Holgate-tidvattenglaciären är ett utlopp från Harding-isfältet och är cirka 600 meter högt i toppen var glaciären börjar. Sen är det bara att vänta och hoppas på att glaciären kalvar och bryts ner i havet. Och där fick vi se en rejäl kalvning. Det är bara då när det träffar vattenytan. En glaciär är en massa av is och snö som utgör jordens största sötvattenreserv och är den näst största ansamling vatten efter oceanerna. Glaciären uppstår av att snön samlas lager på lager och inte hinner smälta undan. Av sin egen tyngd omvandlas då snön till isavtrycket och slutligen sätts isen i rörelse. Glaciären vandrar eller glider ner för hela tiden och det som vandrar ner i havet kallas för tidvattenglaciärer.
På hemvägen ser vi sjölejon som är pälssälar solande på klipporna. Sjölejonen är rovdjur och kannarna kan nå en längd på upp till 3,5 meter. Och vissa arter kan väga upp till 500 kilo. Honan blir bara en meter lång. Och de lever oftast i flock. Sen ser vi även bergsget uppe på klippan, vilken utsikt det har. Och höjdskräck har det då inte. Bergsgeten lever i bergen och kustregionen och är implanterad här. Sen gör vi en sväng in till Fox Island för dess vackra natur. På Fox Island finns även en kampanläggning med stugor. Havet Beringsund är kallad efter den danska upptäcktsresande Vitus Bering som utforskade havet i rysk tjänst 1768 och 1741. Och här i trädtoppen sitter igen Amerikas nationalfågel, den vithödade örnen. På eftermiddag använder vi sovar igen och drar vidare tillbaks till Anchorage. På hemvägen stannar vi vid Indian House för att se vad det erbjuder. Men det är bara baren som är öppen i slutet av september. Av Alaskas befolkning är 69,3% europeisk ursprung. 15,6% är indianer. Cirka 7% eller 50 000 är inuiter. Och vid gryningen rullar vi in i Anchorage igen. Det här är sista natten i Alaska. För imorgon kväll flyger vi hem. Tuolla peilis. Missä? Peilis. Are you getting? And that means? That means? Now in English. Welcome. To? Welcome. It's like welcome to our place. Okay. Yes, I'll get to 10. Okay. Thank you. Thank you, Alaskan Eskimo. Yeah. Thank you. Ja, hon var glad Eskimo-kvinnan. Och nu kör vi runt Lake Hoots sjöflyghamn, vilket är den största samling flygplan i hela världen. Här står mellan 2 000 till 3 000 flygplan. Nästan en fjärdedel av Alaskas invånare bor i väglöst land och enda färdsättet för dem är att flyga. Sjöbasen ligger in till internationella flygplatsen och sommartid är den rand med plan som startar och landar hela tiden. Alaskaborna flyger själv ut i naturen för att fiska eller jaga. Vildmarken ligger precis bak i stan, bortanför de närmaste bergen. Som turist kan man ta olika flygturer som sightseeing runt bergen eller för att fiska en kväll eller en hel dag. Piloterna kallar för bush pilots och de landar och startar på många mycket svårtillgängliga platser. De landar oftast med hjulförsedda plan som har de så kallade ballongdäcken som de landar på steniga och ojämna marker. Flertalet av dessa plan utrustas med skidor för vintern då de flyger på sjöarnas isar. Rosna stopp. Ja, vi har grizzlybjörnen ogjort än, så nu är vi ute i bussen för att söka reda på den. Här finns en slalomanläggning som ligger 30 minuters bilresa från Anchorage. Ja, på flygplatsen får vi till sist se storbjörnen. Det är världens största björn, en kodiak brunbjörn som är större än alla andra. Den är över 3 meter hög. Här ser vi hela rutten som blev 570 mil med turen ner till fjordarna.